Klockan är 12.08. Vi ska skjutsa grabben till centralstation för han ska till hälsa på kompisar i Göteborg. Det var otydligt att höra vad jag sa på filmen som jag gjorde natt, där jag visade tejpa fast blinkersen. Men jag kan säga det här nu då. Det var för att det blåste så mycket. Jag sa att det var min fru som såg igår att blinks hade lossat. Och att det i huvudsaken sitter fast nu i alla fall. Det är klart.